Hej, Marcus Andersson heter jag och jag kommer från Boda-Arkens Skogs Lantbruksservice från Odensbacken. Och jag driver det idag ihop med min mamma och min syster. Och i grunden så är det ett lantbruksföretag. Men idag är det skogen som står i fokus. Och bredvid mig har jag Erik Tyresgård som kör våran gallringsskördare som står här bakom Ekolog 550T Pro. Vad gäller maskinparken i övrigt i skogen så har vi en slutavverkningsskördare som en Ekolog 590. Och sen har vi en 564C som vi skotar med efter den här skördan. Då. En stor fördel som Ekolog har på skördarbiten tycker vi är att man följer med hytten, följer med kran. Så man har bra sikt på aggregatet och där man jobbar med hela tiden. Och sen även nivelleringen ser vi som en fördel att man kan komma upp i slänter och där det är svåråkomligt och liksom dra ner virket till skotan och sådär. Det känns som att man får med sig mer om man jämför mot andra fabrikat då. När man bara pratar om att byta maskiner och sådär så är det ju, finns det ju grejer som är väldigt viktiga som vi tittar på i alla fall. Och det är ju service och driftsäkerheten är ju viktig och sen är det ju alltså helhetsekonomin från man skaffar maskin och sen den tid man tänkte ha den, hur det ser ut. Och allt det här ser väldigt bra ut på Ekolog. Vi har nära till service, vi får bra service och uppbackning vid garantifrågor är också bra. Så att Ekolog, ja, det är ju alternativet för oss. Ja. Så det känns bra med Ekolog. Tumme upp!